best ain't gonna last. Well, I'm headed for the top. I'm gonna be the one that takes it all. I'm gonna make you scream and shout. I'm a high speed daddy, won't go with the flow. But I'm all shook up and ready to go. Vad har du för erfarenhet där med att åka i mörker? Körde 24 timmar så lamporna slocknade i Strängnäs när det var så jävla skitigt. Det är 10 år sedan? Nej, det är väl... länge sedan var det, Kent? 5 år sedan något, tror jag. Så du fick mer smak alltså? Nej, jag sa aldrig mer, men det säger jag ofta liksom. Så ångrar jag mig sen. Har du varit och tittat på startsvängen och... Ja, lite. Det är så... De skulle jämna till det tror jag, men annars så stod det ut som det var massa såna här stridsvagnsspår och grejer. Var kommer du ställa den här? Bakom Geosson tror jag. Det blir ett hål där. Ja, det räknar med. Klockan 10 kör vi en start. Och den kör vi på andra sidan vallen här borta. Vi kommer åka ut gemensamt 9:30 härifrån. Avstängda motorer, släckta lampor. Det säger spiken till när det är dags. Och vi räknar ner då en minut kvar, sen 30 sekunder. Och sen kan det smälla då när som helst egentligen. Eller ja, och 30 sekunder efter. Och det är ett kanonskott så det kommer att höras. Skyttevänster kan vara 2 meter djup och sådana saker. Så se till förarna att de håller sig i det filade spåret. Ska ta med sig transponder, det är jätteviktigt. Och springa till en radiokontroll. Och det finns 3 stycken radiokontroller i banan. Vad gillar du upplägget med 12 timmar? Ja, men det är lite folkfest. Körning på natten är alltid roligt och se det här pärlbandet utan förare och ljusen då som tänds upp i 10 här igår kväll och så drar det iväg. Det är ju görhäftigt. Minns du någon startepisod? Ja, det gör jag. Jag Kawasaki 125, jag är ute på kråk, semsystem. Jag var junior då, men ingick i elitlaget och skulle ta startsträckan. Och när jag började sprang fram till cykeln där så var den helt död. Jag trampade och trampade och trampade, jag var helt död. Peter Hansson, han var så förbannad så han gick ut i skogen och nu har den där junioren gjort bort sig. Så då fick man ju lägga på en polett, men jag tror jag varvade som 2 första varvet och då var Hansson ute och skrek och hojade på igen. Så det är väl en sån här anekdot. Sen kommer man hit. Det är en sväng ut så alltså. Ja, man åker en sväng. Ja, då söker vi en lagledare igen. Det är lag nummer 2. Så har du något i lång tid? Jag trodde väl att en elitåkare 23-25 minuter och en motionär 30. Så har du något där var fetigt och så? Nej. Man sa att det ska hålla sig till spåret. Minns det Thomas första året man körde 12 timmar? Nej, var jag med då? Var du inte det? 78 någon gång? Kanske jag var med. På kråk? Ja, det var då det var så djupa spår som på en tränare. Man vunde ett tre och sen då. Det blev bara djupare och djupare så fastnade man. Ha ha ha!
Hur var starten? Ja, var fin. Jag kom trea. Var du efter Edlund och... Daniel Persson. Det höll det varvet ut? Nej, jag fick det. Jag hade inte fått i lampan innan starten, så jag fick gå och krångla lite med den där. Men till slut så gav jag mig, så jag körde bara med den pojen då. Så jag körde med det ett halvvarv och sen så stannade jag till ordentligt och satte i det. Och då gick det fortare ändå, så att det gjorde inget att jag stannade. Var det dammigt? Det var jävligt dammigt, jag såg ingenting på grusvägarna. Georgsson kom ifatt mig och då så åkte jag efter han och tänkte vad bra, då har jag någon att se lite efter på grusvägarna. Hans lykta, men det bara försvann. Jag såg ingenting, det blev helt upp där. Dammet tog bort allt lyse. Det var sög upp hela lyset, var fick åka och pluttra runt. Linus Larsson går ut som andra man. Jajamän. Du har provat det med kopplingen? Ja, i tisdag körde jag en träning. Gick bra? Ja, det var kul. Det var lite nytt, men det gick bra. Du är taggad? Ja. Var det några svårigheter att köra i märkare? Nej, det tycker jag inte. Och bara ställa in rätt vinkel på hjälmen då. Knacka på lampan. Men du gör det. Nej, det finns några ställen. Det är lite surt. Ja. Det här djupa spåret. Så tar det lite långt. Det finns mycket på kanterna då. Det är inte fina, nej. Brukspojkar och Laxson 3, Team South Malmö 4, Too Fast for You, alltså Johan K, ligger femma där, 56 placerade täta tider. De som ligger i signal 2.23.12, 50 placerade ligger på 2.23.53, 50 placeringen har 2.24.15, och Keva som är sjunde lag i motion, ligger på 2.27.37 i tiden. Stockholmare som körde i fjol, det var alltså Berglund och Johan Edlund som körde då. Ja, då har vi flyttat ner då till depån istället. Vad säger dina lagkompisar som har varit ute och åkt? Är de också nöjda med banan så här långt? Ja, den har byttet, jag har inte kommit in.